Coworking är en global trend som växer sig allt större världen över och det kan innebära en öppen kontorsmiljö där personen sitter och arbetar. Det kan till exempel vara kreatörer, frilansare eller entreprenörer. Och i Umeå idag så har vi redan en del sådana här ställen, till exempel Kreator, The Park, T-Post eller Pondus. Men vi tror att om man skulle rymma fler funktioner under ett och samma tak så skulle man få ut mer av dem. Till exempel en studio för foto och film i närheten av en verkstad eller ett café där man kan sitta och arbeta eller stora råa miljöer där man kan klabba med färg, ha en vernissage eller kanske ett föredrag, kanske till och med en scen. Vi tror att det händer något speciellt med personer som vistas i kreativa miljöer tillsammans med likasinnade. Och vi tror att Umeå som stad skulle gynnas av den här typen av arbetsmiljöer. Där kreatörer kan samlas och nätverka. Så därför tycker vi att om du är peppad att du ska fortsätta scrolla ner på den här sidan så kommer du få mer information.